tillfälligt abort. Vad menar du med det? Säkert är det så. Så. Här. Ta er detta. Tillfälligt abort. Det blir nog säkert mycket. Mm. Det är för sig hur länge det tar. Som ni märker så har vi tyvärr lite problem med tekniken, så vi kan inte sända ut några nyheter just nu. Men vad jag kan se här i mitt lite vänstra öga här är att Tobias med vädret står i alla fall redo. Vi hoppas på den tekniken.